Hej gott folk. Jag ska visa hur man gör när man plockar av en kruka ifrån drejskivan utan att jobba på en batt. Det är ju en lite speciell teknik, men den är så enkel så att jag visar den här och nu. Håll till godo. Lite rent vatten här. Sen en tvinnad tråd. För då får du med dig vattnet under. Skär en gång. Föser med vattnet under. Så du känner att den lossnar. Skjuter ut den här ner till skjuter man ut den till kanten. Flyttar på skålarna och tar in den under handen. Så, kladda inte på krukan med händerna. Och så ställer ni bara ner den på någonting annat. Hej då!